Tänker du söka in till gymnasiet när du blir så gammal? Ja, jag tänkte i alla fall att jag ska. Vilka andra idrotter håller du på med än längdåkning och skidskytte? Jag håller på lite med löpning och så. Hur är det med fotboll? Spelar du fotboll fortfarande? Nej, det har jag slutat med. När slutade du med det? Det var för förra sommaren eller för förra sommaren. Så. Varför slutade du med det? Mer tid för att åka skidor och träna åt det. Tränar du mycket på sommaren? Ja, det gör jag. Nästan lika mycket som på vintern nästan. Fast jag åker rullskidor och springer istället då. Vet du hur många timmar du tränar på ett år? Nej, det vet jag inte. Ungefär? Nej, jag har faktiskt ingen aning. Jag har inte kollat det. Okej. Hur ser du på den här säsongen som har varit? Jo, jag ser den som bättre än de andra har haft. För jag har fått lite bättre framgångar. Men jag är fortfarande lite besviken för den som var. Varför är du besviken? Det har varit små grejer som har gjort att jag har gått lite sämre på placeringarna och på tävlingarna. Det är väl det. Okej. Vilket är ditt största minne från vintern? Ja, det är väl på USM skulle jag tro. Då kom jag femma och så var jag bara 9/10 från att komma på en tredje plats. Så det var nog det som var lite surt.